kan kalla mig utanför. För att jag inte gjorde som de andra gjorde, men jag gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Nu jobbar inte grannen ovanför, men tänt ringer ju polisen varenda gång. Hon säger det är jag som stör. Hon säger det är jag som stör. Ärade styrelsemedlemmar, jag skulle vilja inleda denna högtidliga stund med ett citat av Per Albin Hansson som sammanfattar både mig och socialdemokratin på ett alldeles förträffligt sätt. Gärningen är den bästa agitatorn. Ju större ansvar, desto färre överord. Det var allt för idag det. Ses vi nästa vecka. Ja, om dina fina värden håller i sig, då behöver du inte ta någon mer Opidrin. Bra va? Men det är tack vare Opidrin som jag mår bra. Jag tror jag skulle få en ny burk idag. Nej, vi väntar med det till nästa vecka. Du är inte ens i riskzonen för vare sig kärlkramp eller hjärtinfarkt. Men ingenting är så goda, sköna drömmar som Opidrin. Kan jag inte få en ny burk till, snälla? Ja, men då ses vi nästa vecka. Nej, men vad krävs det för att jag ska få Opidrin? Ja, det skulle vara en hjärtinfarkt då. Och så får man det här, va? Det här är ju helt fel gul nyans. Alltså, tränarstaben måste ju ha samma gula färg som på matchtröjorna, va? Så att, nej, men jag ringde bara upp dem och sa det att nej, den här skiten får ni ta tillbaka, va? Jag har ju beställt varmgul och så skickar de knallgul. Ja, fast den där är lite mer varningsgul, tycker jag. Ja, vi måste gå vidare. Det är punkt tre här då. Herman har ju jobbat hos oss här nu 25 år och förra veckan så la vi undan lite pengar och Ville tog ju på sig att köpa en klocka. Just det. Jag tänkte göra det nästa vecka då. Nej, det var till den här veckan. Nej, förra veckan sa vi att i nästa vecka så ska jag köpa det nästa vecka. Så det blir ju veckan som kommer då såklart. Jag har för mig att han fyller år nästa vecka, va? Nej, men vänta. Han fyller inte 25 år. Han har jobbat här i 25 år. Det är nu. Det är den här veckan. Det är klockan 10. Alltså faktum är om 3 sekunder så har han jobbat här i exakt... Hallå i stugan! Jaha, här kommer en ödmjuk jubilar. Jag har ingen klocka. Jaha, ska jag hålla tal först eller vill ni börja? Herman, vi har samlats här idag för att tacka dig för 25 år. Här har man gått och förväntat sig en klocka och en tårta och en mandelkubb och kanske till och med en liten fanfar. Och så får man den här. Jättefina jackan. Ärade styrelsemedlemmar. Jag vill inleda den här högtidliga stunden med ett litet citat av Per Albin Hansson som sammanfattar socialdemokratin och mig själv på ett alldeles förträffligt sätt. Gärningen är den bästa. Har ni sett en så stilig jacka? Va? Titta, jag ser ut som Hasse Börje som var fanbärare på OS-invigningen i Sapporo 72. Titta, satan vilken tjusig jacka. Pippi gul. Har du känt dig hängig länge eller? Ja, precis. Kan ju känna så ibland. Jag tror inte det är någon större fara, men... Jag lämnar dina prover så är vi klara sen. Mm. Ja. Hej, älskling. Det är jag.
Du, kan du gå upp med lite mat till pappa? För du vet, det är tisdag. Hemtjänsten kommer inte. Jag är så trött på att dalta med honom. Det känns som att du har fått en gammal bebis på halsen. Och varför kallar du mig för älskling när du vill ha hjälp med något? Alltså, nu tycker jag att du är orättvis, älskling. Du kan väl bara göra lite mat? Ja, jag fixar det. Vart du sur nu? Ja, hej. Jag heter Leif Gran och jag är specialist på cellanemi. Ja. Jag får bara direkt kolla. Jag har tyvärr dåliga nyheter. Du har drabbats av hemotopi. Det är en sällsynt och obotlig blodsjukdom. Hemotopi är lätt att upptäcka, men den är svår att göra någonting åt. Väldigt svår faktiskt. Vad betyder det här? Ja, det är inte lätt att säga det här, men tyvärr innebär det att i bästa fall så har du 3 månader kvar att leva. Jag förstår om det känns fruktansvärt att få ett sånt besked, men du vet, vid sådana här tillfällen, då kan det vara bra att försöka liksom, ja, men tänka på någonting annat. Någonting annat? Ja, de flesta som får reda på att de snart ska dö, de brukar göra en lista med saker de vill hinna med innan de går vidare. Men vad ska jag... Har jag 3 månader kvar att leva? Ja, men 3 månader, det är ju gott om tid, va? Tänk på alla outrättade saker du har i ditt liv. Nu har du chansen. Mitt råd till dig, gör en lista. Hallå! Nu har jag gjort lite torsk till dig och en väldigt snäll rotfruktspuré. Nej, jag vill inte ha din äckliga nyttiga mat. Om det inte passar så kan du ju laga din egen mat. Jag är inte din betjänt. Ge mig fet mat! Jag vill leva som om varje dag var den sista. Det är förbannat stiligt. Herrman! Jaha, flickor. Vi får se. Vad är det där för någonting? Varför har du klockan på benet? Det är en stegräknare. Va? Ja, den räknar hur många steg man har sprungit, hur länge man har tränat och så vidare. Ja, en klocka alltså. Flicka på er nu. Ha stopp på läckage. Ni har inte ätit någon speciell sorts bögmat och försökt spola ner här någonting. Det här är ofi fan. Det är dyngsurt. Var försiktig. Kommer fläckaren fått en annan svärmor? Ja, det har du rätt i. Det har du rätt i. Just det här blir bra. Det är jättebra. Det skyddar det här. Har du sax? Ja, det är ingen fara med det. Det är ingen vanlig liten sax. Nu får vi se. Jag är en jävla klåpa som det här. Hur i helvete kan man dra bilgängen på sån här liten... Vad är det för fel på Gustav Tärn, va? Så. Ja, men så, älskling. Mycket kan hända på 3 månader. Vi måste försöka vara starka nu, ja, och tänka positivt. Jag tänker i alla fall vänta med att berätta för Vera, för jag orkar, jag klarar inte av det. Men jag förstår det. Vad är det där för någonting? Nej, jag håller på med en lista på saker jag ska hinna med innan det är för sent. Du, när läkaren gav mig besked, jag förstod ju inte att han menade mig. Förstår du den här känslan? Det här ny diskmaskinen måste ju flytta upp. Annars kanske vi inte hinner det innan. Vadå? Nej, men nu lät jag jätteokänslig. Jag menar inte det. Jag tänkte bara att vi måste hinna det innan jag blir ensam. Då blir det ju Älskling, jag flyttar upp. Jag kan flytta på den. Det gör jag flyttar på den. Vad bra att du gör. Så här, jag flyttar så. Skulle vilja renovera badrummet också med det. Du, en annan sak. Kan vi inte försöka att... Det här med att sätta in bilder i fotoalbum. Nej, men det är inte lika viktigt som att köpa vinterdäck. Jo. Nej. Nej, vi byter plats på dem, för det är okej.
Ja. Ja, vi gör det ja, så. Ja, visst, vi kan flytta tack på dem. Så, du, jag tänkte, du, min samling med... Herregud! Vad är det? Ja, men nu blir det ju jag som fått hand om din pappa! Helt ensam! Jag vet, men det... Men älskling, det kommer gå bra. Han är snäll. Han är snäll, det går bra. Jag vill leva som varje dag var den sista. Det ska vi nog kunna ordna. Plocka upp pappa så ligger och skräpar på mattan på det här jävla viset. Ja. Jaha, här sitter ni och fikar på arbetstid medan marken ser ut på det här jävla viset. Va? Hörrni, lystring! Är det ingen som känner ett personligt ansvar nu för tiden? Va? Sitt inte här med era utländska smörgåsar och märkvärdigt kaffe, utan kolla upp ärmarna och ta lite ansvar. Vi som byggde det här landet, vi gjorde inte det för att få se gator och torg befolkas som massa jävla dagdrömmare. Va? Initiativ och personligt ansvar, det är precis vad det här landet behöver och som vi moderater jobbar för här. Du, Henrik. Hej, får man bjuda dig på en cappuccino och en focaccia här? Nej. Ja, Veronica har lagat mat till dig idag också. Vad bra att ni verkar komma överens. Jag slog näven i bordet. Det enda sättet att få som man vill när det gäller fruntimme. Pappa, jag har väldigt dåliga nyheter. Men jag har inte berättat vad de dåliga nyheterna är ännu. Nej. Jag lider av en väldigt sällsynt blodsjukdom. Och i värsta fall så har jag bara 3 månader kvar att leva. Pappa, jag är rädd. Jag vet inte vad jag ska säga till Vera. Vad ska jag göra? Men Vera är Vera. Kram. Jag har gjort en lista. En lista på saker som jag ska hinna med innan det är för sent. Ny diskmaskin. Men det var en jävla tråkig lista. Fredrik, vad tycker du är riktigt roligt? Fångarna på fortet tycker jag är kul. Herregud, vilken färglös sår man har. Nu ska vi göra en ny lista med saker som är riktigt roliga. Hoppa bungee jump, paddla forskajak, hoppa fallskärm, gå på stripklubb, ta ecstasy. Hur var det här då? Fallskärmsolycka. Men hej Fredrik, du trasslade in dig och utlöste fallskärmen för tidigt när du skulle gå in i planet. Va? Ja, du trasslade in dig, föll baklänges och slog huvudet i backen.
Alltså, nu är du inskriven här på grund av för tidig utlösning. Jätteroligt. Hoppa fallskärm. Pösa naveln. Paddla forskajak. Svärdslukning. Alltså pappa, det här är inte jag. Nej men alltså, lev ut, Fredrik. Ta lite risker. Knulla hora. Ja, ändra det till lägra konkubin. Så låter lite mer finkänsligt i din smak. Alltså, nu vill jag göra en egen lista med saker som jag verkligen vill göra. Nej. Det känns som att jag har ett lager av borgerlig frost runt mitt hjärta. Men jag blev förledd. Jag blev förledd av jackans gyllengula flis. Och den där, det kaffet som moderaten bjöd på, det var jättegott. Och på smörgåsen låg det en slags ost som hette mozzarella. Den smakade ingenting, men det var mysigt att tugga på. Så förlåt mig, Per Alvin. Jag lovar och svär. Du, det läcker under diskbänken nu igen. Ska jag ringa ett riktigt proffs eller kan du fixa ordentligt den här gången? Proffs? Ja, jag känner en jävligt läcker kille med egen VVS-firma. Han kan vara på 10 minuter. Psst. Egen firma. Egen företagare. Utsugare av vanliga arbetare. Moderat. Ska jag ringa honom eller inte? Ja, jag kommer. Tjata som en kärring hela tiden. Det är mycket bättre än att ringa en sån här vandrande F-skattsedel. Jag tycker det ser ganska provisoriskt ut. Ja, titta. Inte en droppe. Ja. Inte en droppe. Fint, Herman. Det verkar väl det vara fixat nu då. Tack, Herman. Hörrni, det inte ska vara jag. Jag måste bara säga, efter 25 år i det här huset, jag har då aldrig fått en sån här tjusig sak. Tack ska ni ha. Nu ska jag vilja passa på att ta tillfället i akt och hålla ett litet tal. Men nej, just nu hade vi tänkt att böga en liten stund. Det tar väl ungefär 20 minuter, men du kan ju vänta i vardagsrummet så länge. Jag kanske kan komma imorgon och hålla ett tal. Alltså, imorgon hade vi nog tänkt att böga i stort sett hela dagen, så att... Då får ni säga till när ni vill höra talet. Tack för klockan. Stegräknaren. Ja. Det är helt otroligt. Nu är klockan 9. Nu är klockan 10. 11. Här är fina grejer. Dina värden är kraftigt försämrade, Gottfrid. Ja. Har du ändrat kosthållning sen sist? Ja, fy fan vad jag har fått slita. Va? Va? Nej, jag mår mycket sämre nu sen du tog ifrån mig upp i grinet. Jag känns som jag är i riskzonen för hjärtinfarkt. Ja, det ser ut att ha gått väldigt långt. Ja. Jag tror vi får se över din diet och lägga upp ett minutiöst schema. Ge mig upp i grin! Den där tonen funkar inte på mig. Ge mig upp i grin, säger jag! Den där tonen funkar om möjligt ännu sämre. En sån här kraftig försämring kräver kraftiga åtgärder. Och med kraftiga åtgärder menar du upp i grin! Simma med delfiner, se Grand Canyon, träffa en livslevande wushumunk. Vad är det för larv, Fredrik? Larv? Det är min nya lista. Ja, men du kan ju knappt simma. Jag tycker att det är barnsligt orealistiskt. Jag tror inte det är vad du tycker. Det här är saker som jag verkligen vill göra. Träffa en livslevande wushumunk, va? Ja, men du har ju aldrig varit intresserad av så. Du har ingen aning om vad jag är intresserad av. Du slår näven i bordet, Veronica. Hör du? Jag tänker ägna mig sista tid åt saker jag verkligen vill göra. Det här är min lista. Det är mitt liv. Jag är fan i vad du tycker. Jag måste be så hemskt mycket om ursäkt. Men det har skett ett mycket beklagligt misstag. Du är inte sjuk, Fredrik. Du är fullt frisk. Men ska han inte dö nu helt plötsligt? Men det kom in en läkare och sa att jag hade en dödlig blodsjukdom. Ja, det stämmer. Men det var ingen riktig läkare utan en dödssjuk patient som hade gjort en lista med saker som han ville göra innan han dog.
Och en av de sakerna var att vara läkare för en dag. Ja, Leif Gran lider av hemotopi. Det är en obotlig blodsjukdom. Den är lätt att upptäcka, men i Leif Grans... Nej, men skit! Jag vet inte vad det är i Leif Gran! Vad är det för jävla svin? Jag förstår att du är upprörd. Du är arg. Du skulle vilja ge Leif Gran en rejäl utskällning, men det blir svårt. Han är på Zanzibar och simmar med delfiner. Men Fredrik, varför frågade du inte om det var en riktig läkare? Brukar du fråga läkare om de är riktiga läkare? Samtidigt, det är någonting bra. Va? Ingen är sjuk. Ni har ett långt, härligt liv att se fram emot tillsammans. Va? Men jag har gjort en lista här på saker som jag vill göra. Vad ska jag göra med den nu då? Ja, nej, den här behöver inte du längre. Jättebra. Toppen Fredrik, då kan vi stryka diskmaskinen så går vi direkt till den här flytta hatthyllan närmare ytterdörren. Men kan jag få sätta mig och vila i 10 minuter? Nej, men du behöver inte flytta hatthyllan nu. Sätt dig och vila i 5 minuter. Du kan sätta dig i vardagsrummet så kan du åtgärda punkt 8 här samtidigt. Vad är punkt 8? Ja, programmera om den här multifjärrkontrollen. Det kan du göra samtidigt som du tar igen dig. För att igår när jag skulle se på Bonde söker fru, då fick jag trycka 3 gånger när jag skulle till 4:an. Och meningen med multifjärrkontroll är att den ska gå snabbare. Missade jag ju det här med Bonde från Öland. Om 30 minuter skulle du ha bränt 500 kalorier. Annars blir det 3 träningspass om dagen tills du mår bättre. Mm.